En av mina kompisar är rädd, 1171. Men ni kommer att klara om ni ska försöka först, skulle vilja jag att ni ska göra. A står här. Multiplicera in och lös sedan ut y. Och vi är i A. Y minus 3 är lika med 2. Multiplicera med 2x minus 4 i parentes. Det var den. Vi har parentes som vi måste multiplicera in. Så har vi 2x där. Nej, 2 där. Multiplicera med alla termer inne. Då ska vi börja. Då har vi y minus 3 är lika med 4x minus 8. Så. 2 gånger negativ 4 är negativ 8. Är ni klara med den? Så bli av med de som finns i vänster led så har ni bara befriat y redan. Så positiv 3 motsatsen till negativ 3. Positiv 3. Så har ni y är lika med 4x minus 5. B är nästan likadana som A. Men vi har bara negativ 3 där utanför parentesen, så vi måste multiplicera in den också. Så har vi y minus 7. Vi gör ingenting av det. Så negativ 3 multiplicerar med x, så vi har negativ 3x. Vi har negativ 3 multiplicerar med negativ 2, det blir positiv 6. Sen blir av dem som är inte med, vi vill inte ha i vänster led, så negativ 7, motsatsen är positiv 7. Positiv 7. Så har vi y är lika med negativ 3x plus 13. Några kanske kan skriva på det här sättet. Y är lika med 13 minus 3x. Det får ni göra. Det är exakt lika. C. Så har vi negativa tal. Och en parentes. Så kan vi göra så här. Förenklar vi. Negativ, negativ. Så blir det positiv. Så har vi y plus 5. Är lika med. Eller positiv. De här två negativa. De här två negativa där. Som ni ser. Det blir positiv. Okej. Och sen vi skulle multiplicera 7. Och så utanför parentesen till varje term. Så har vi 7x minus 21. 7 gånger negativ 3 är negativ 21. Vi är klart med den. Ta motsatserna till de addition som ni vill inte ha från på höger led. Nej, vänster led menade jag. Negativ 5. Så negativ 5. Då har vi y på vänster led. Har vi 7x minus 26 på höger led. Sen D, exakt lika som C. Två negativa, så blir de positiva. Så y plus 1 är lika med negativ utanför parentesen, så vi måste multiplicera ändå. Inne i parentesen varje term. Så vi har negativ 6x. Alltså negativ 6 multiplicerar med x är negativ 6x. Och sen vi har negativ 6 multiplicerar med negativ 1. Det blir positiv 1. Så har vi. Motsatsen till positiv 1 är negativ 1. Negativ 1 där också. Nej, förlåt. Den här måste vara 6. Förlåt, det var konstigt. Positiv 6 ska det vara, inte positiv 1. Då har vi fått den här blir 0. Den här blir 0 också. För att bara förtydliga, y är lika med negativ 6x plus 5. Vill ni skriva på det här sättet? 5 minus 6x, det är också okej. Okay. Det är inga problem alls.